Hei tid, så var vi atter her ved en parste av Gjerstamål. Verster i det Daniel Adol Jakobsen, og samme vimmer Paul Færre. Og jeg får spørre Paul, hva ligger til en hjerte i det? Ja, det det som jeg nevnte vidt i åren at jeg leser Filemonbrevet, og så har jeg leser Sindre Esters bok. Og jeg sitter her i Filemonbrevet några meginregler som om det är livande meginregler. Och du ser det bara vägen till att du läser från första vers i Filemonbrevet som Paulus skriver. Paulus fänke Kristi Jesus och bröden Timoteus till Filemon. Och så börjar det här åraläge som ger alltså livande och innerligt. Älskar jag vin okkara, som arbetar samman vi och Appio, syster okkara, Arkippos, som ströjer samman vi okkom och samkomne i huset höjn. Naiver vi tykken och frier fra god til fær okkara og Herren og Jesus Krist. Jeg takkje god til møgnom, alt og i tvei minnes til og i bøn om møgnom. Vi til at jeg høyre om kærløyka tøyn, og trunna og til hevet læreren Jesus, og öll hinne høylovo. Det de år som så vidkommende i okkon som tryggva i Jesus. Og ikke minst da vi eldast, og helst skulle vi ta vi eldast, og ikke bonast. Ikke bare til å være omgångselig vi mennesker, men også bonast i okkara vidskiften vi Herren. Personlig, ja. Så det så att ta i hand talar vi okkon och vi talar vi han. Så det som Moses som Herren åpenbarar för sisten till honom. Ta i det funnits honom och säger att anken är görande som han. Han talar vi andligt till andligt. Och så tar jag med över talar vi en annan man. Och så löser han kostet dig och mittlentorra. Ja, så du sjånon, eller til det dreimona, men arves vi tjänare av Moin och Moses. Och till detta arves och i antalliga lögnen till okkon, som en så om ett drivkraft, och det ständer i 17 Korinthierbrevet kapitel 5, här mitt i kapitlen, att kärlöjke Kristus tvinkar okkon, tvinkar okkon. Og det ikke tvang, det den samme personen som bor i okkon, som sier om seg og i okkon, at det som kærløsjen tvinger med å bruke tikkere likan, som bygd vi i, til å være såløs som Paulus skriver her. Ja. Og så vil han kanskje si at her har vi gått omstøver, her har det vært øyelig og vel, og her er alt ikke så gott, men det var det ikke. Det var det slett ikke. Og i Jesus sammenheng en træler her, som heter Onesimus, og Arna nevner han, så sier han hes i årene, at jeg tar ikke god til møgnen, alt og jeg tar i minnestekene bøn om møgnen, vi tar til høyre om kærløyka tøyen, og trønner til hever til Herren Jesus og øtlen i høylova. Og til fyra fellesskaper tøyne i trønne kan være virksomme for Kristus og gjennom fotla konløyka om alt det gode som oi tykkon Og til avmetallige skjoltan vi tar av mennesker sier at det er noe godt i oss. Det er sånn. Da Paulus skriver det i Rombraun og Skjei, så sier han at jeg vet at jeg halte meg noen bor ikke godt. Men det er ikke Paulus møy. Han er jo vært i halten. Han har hæta, og han har drype, han har gjort alt det der. Som det gamla livet til honom fikk han det gjøre. Den gamla naturen. Men nu var Kristus og honom. Og nu var han og Kristus. Så nu er alt brøtt. Og øyne til omgåelse han hever vi mennesker brøtt. Og til akkurat som myskor var før, og nu vil jeg også.
Så jag var inte kvart och hoxar där, ja, men kanske att jag lät det nog bara säga några år som du känner att du ska säga. Ja, alltså jag måste säga, jag skulle också om alltså hur så innerligt att det här är som han säger vet det, ja. Att det här att jag tar inte god men alltid tar jag minst i bönnen. Vi tar i höjre om kärleikatoin og trunna og i to hever til Herra Jesus og öll hine heiløve fyrir fellesskapertoin og trunna kan vera virksamur fyrir Kristus og i hino fotla kunnleika om allt i gåva som vi tycker alltså här är åren här är halt det lösa så omätliga väl till som vi då runt att finna fram och sändningar som har varit fram och undan. Ja. Det halt det han säger här ja, nu blir det ändå tycka men hade så tatt packa att han säger för fellesskaper tun och i trunna. Kan vara virksamur. Fyrir Kristus på hva måte, jo ui hino fotla kunnleika om alt hitt gåva som ui tikkun At det her øyelig avhåverd åralt. Det måtte være. Ja, at du hadde stedfester, altså jeg lyser det flere for det før. Men det ofta så at når man leser, så har man lyset så mye ofte at man fäster sig ordentligt vitta. De känner kanske det är 800 tycker som lusta och så tjå. Men det här att alltså det tar inte god men allt ta i minnes till på någon hade han sagt för vi samkommer och så säger vi till att i höjre om kärleikatoin och trunna ut och helt Herren Jesus och allt heilöve. För fellesskapertoin och i trunna kan vara virksamma. Alltså att fellesskapen vara virksamma. Det är alltså det är faktiskt det som det dreier sig om det. Ja. Det är det. Ja. Så kvoi virkar fellesskapen inte alltså. Kvoi är det innerliga borstor. Kvoi är vi så patischen tar vi två som vi skifter och lögn och tjalkon. Det är akkurat som det är så främmant gör det för kvarnörerna. Och det kommer inte från antan och lojak. Det kommer inte från Kristus. Det kommer från halten som alla tøyna gyrnast mot antan. Och röjner att få tidsi frågan det bästa vid öja. Samman som tryggvand, ja. Nämligen, ja. Och du ser det gott ta du för här mitten i brevet så sagt det här. Han säger här i vers 8 att han var att över miklon derve och i Kristus kunde ge till kom på om det som till öra gera. Be ta helter för kärlekans skuld så som är nu gamle Paulus nu östen fänk Jesus Krist eller Krist Jesus. Be för sina mojnon och nesmosse som jag finner och i lunchen mojnon. Tal säga Hesen som var til Nesmosse, han flyttar från Nesmosse. Grunden här, det finner vi inte, men han flyttar, han inte kommit till vad Jesus. Som är då jag läser. Arna flyttar. Ja, Arna flyttar. Då säger Paulus att jag finner han i lunchomöjden. Och då säger han, så är han jag kom här. Så han flyttar till Paulus. Så han man har mest ända den kärleken från Paulus. Då är Paulus var och bor i här så tar som han var träler så så han är onkat flyttat till en som inte var gåvelse. Och så han för mig att han kom till Paulus och fängde oss någon här i Rom. Och så kläver Paulus ver. Och så han känner i antan nu är han kommen för att bli frälst. Alltså akkurat så det firma, ja, akkurat. Ja. Så var det här som man säger att han här är bie till för sina mojnon och Nesmos som jag har finnt ju lunch och mojnon honom som övervärt här ohäntor men nu är berget här och mer häntor honom som är nu sendet här attor tack emot honom det mot äkna hjärta. Ja. Och
Och allt det som han säger först om jag kunde också med att det som man tråkat en att det kunde tråkat det till att vara ordentligare. Nej, så för det kärlekens skuld. Så nu är han inte långt en träller. Vad är han nu? Och det säger han på ett annat hvis du läser det. Ja? Att hvis du läser att det här från vers 13. Från vers 13, ja. Här säger han att jag har haft ho att låta han vara här till mig. Så han och i tynste kunde tant med i landsmunnen som är bättre för evangeliet. Ja. Men jag vill inte göra utan samtidigt tøyt, för att gaska tøyn skal inte vara ens av norsle, men av fryon vilja. Ja. Det är så akkurat det. Att det är det som han nämner till han som inte är fryon vilja. Han kunde ha två jakt på den maten. Nej, han lättar fär. Så då han var att det som tråkas ju på. Första. Då förra Korinthierbrev 15 säger att det kvärt kommer första. Det naturliga. Det naturliga kommer först. Och så det andra det. Så och det är akkurat som en sorts att det är systemen eller hesa mainreglerna. Ja, nettopp. En dag som ordnar sitt sålas, hvis du aktar så vet han fältjer, och han säger nej för kärlekens skuld. Alltså appellerar till att det att ge sig själva, ja. Som Sankre säger, Jesus är bättre med själva. Ja, nettopp, ja. Alltså att det är så verkligt tar vi som tryckvante skåen uta och det som jag har nämnt om det här för att det här har Herren brukt att säga vi med att sållas är stov och i Kristus. Ofta han säger av vem det är alltid det. Ja, nu är det för här alltså nu borde det inte att också så. Och nu borde det inte att handla så. Så säger han, nej, du är inte sållas, säger Herren. Det är hållt. Och du är inte hållt. Är ju här och du är med. Och jag tror så vet det som om hette verlöj. Och till märket att här Paulus skriver här. Hette verlöjen, Filemon, om det. Och inte hit. Som kanske vara kommit av tog att det centrala i Verge, så det ringde jag finns vi. Vad han hade gjort var det inte. Och så var han flyttjavor. Och så kunde så lätt detta kom in i mitten Paulus och Filemon. Hette vi att karriera. Ja, akkurat, ja. Ja, det kanske bättre var för tog, ja. Det här, ja, du just har 4 månader av mån och misse. Ett också var det, ja. Nettopp, ja. Alltså att det är som ligger så djupt ut i gamla människan, men det finns det inte i den nya människan. Nej, det är nämligen det, ja. Jag också, det stäcker jag synd av just när vi nu känner vi inte till att det här var träller på andra månaderna. Och Filemon, nu vet inte när och han kom till tryckfältet. Nej. Men det kunde virka som om att det är inte ordentligt fyllt vidtjån på den här vägen. Att han ska vara lika vid trälen som han är faktiskt vid Paulus. Ja. Så det kunde vara också, och det kan vara att det är några misstämningar i mitten här. Ja. Och att heter bara vara, man då så reellt inte att sätta sin oja till vi att vara träler eller häva träler, alltså som du kan ge vad ordrar till och allt möjligt och resa hvis det inte aktar och så där. Men vi då inte omynda och något här utöjne som är det. Men här så var han till onakten här och Nesmus han är så stunden av. Men akkurat här som Paul nämnde ju Janne vi att Onesimus hever mest näka fra Paulus. Ja. Ta han hever vitje här till Filemon. Ja. Som hever ta han och flutcha. Så det träckte han till hända kärlekan som han mest fra Paulus. Men då har du näkrant att uppleva det här. Att det gör det något gott att bli tvinka av till näkan. Som var rätt att göra men det blev tvinka av till det. Så det stod tillbaka. Och du kände det ejmoktan. Och skajvan hatta.
Det blev visst den rätt i mjölklösarna. Och hatta har vi ofta också om i samband med att det man lägger båtarna. Området det är att de alltid släpper att göra det som de gör av att du först är gärna till kärlek. Och jag har ju en två dömer om hatta till sidan och kommer. Jag minns att han förstår ögonen han rann ont av mig och jag har bara sagt också att Sinter således. Han blev sin klackor och så lyckas som han när var denna vecka så får jag att han av någon och säger vi igen. Jag säger Olav Rejest och pappa. Så hockade han upp på mig och jag kan ångade glömma att sen nej to inte således. Akkurat. Alltså akkurat uttryck här. To inte således. Ja. Hatt inte vappa. Nej, det är inte to. Så lycka till som säger mig och vad det var gott att det inte var det. Att det var mot hållt. Ja. Men det är otroligt tydningar mycket att det släpper rå. Så det är öliga kött att hvis det inte gånger efter tydningarna möjningar. Nu har vi så det starka möjningar och vi med själva alltså att är men till öliga gott att möjningar inte räver mer. Eisne. Ja. Tog jag ta ett kärlek. Det är bara en påstånd att att det mer att vara således. Men det är skott nog. Mest att se det således. Men ta ju till Guds vilja. Som släpper in och i det. Och Kristus fär, akkurat som det ständer Filippbrevet 2:13. Han säger att god han som viskar och i tecken. Bäja vilja och är viska efter gåva vilja sån. Ta det här. Ta det kom på plats. Då han släpper att göra det på sån mat. Då han öjliga. Det är en män som kommer framför mig. Kom framför för några färger och jag har inte nämnt han att nu nog så länge tog. Ja. Jag har haft han fram och länge sedan. Och det var en tur som vi gör vi får en utfärd. Jag vet inte om det är 2005 eller här eller ganska. Ja. Och vi får något kunnigar. Ja. Och John B. var färgläggare. Ja. Och han får så till Millerna i Kona. Ja. Och för att visa när jag ska hexama det hela. Ja. Och här ständer så Millehuset bara inte syn av Anna. Ja. Och en renner fram vi. Ja. Och så får han nian till en luka som släppte vatten in i en sliska. Ja, och så att det får ner till Millecholo och fick det att mälla. Och jag har det faktiskt jag filmade det vid telefonen då. Ja. Och så kanske det är sin sätt än vad det håller men så hon ständer öppen och en av oss ständer här i horn och hickar och miljoner ta mel här nere och så är det förbundet vid kvattnerna som det blev brukt att mäla katten ja. Och så leter ojesne här som ständer i horn ja ta var den av melerona ta var kvattnerna färna mäla ja. Och inte akkurat ta men sättene blev det så öliga kraftig mynd för mer ja. Hette här att ta och hela andans strömmar släpper jögnesa sliskorna som förer till åkara innara miljoner. Alltså ta det han som fär och vilja och att viska och ta med det rätt tjåkna. Så ja. Jag vet inte allt med rätt. Allt med rätt, ja. Men ta med det går så rätt ta och hela andans strömmar släpper fram att viska i åkna. Det är så otroligt, jag brukar ta det att det är otroligt, men det som vi tryckva är så otroligt. Ta i hända tryckven som han nämner här av Kristus, är visk så fär hon allt av mäla rätt. Ja. Så, ja. Och då blev vi på en att bara avskåan till. Ja, men alltså, det kan ju bara gott, ja. Ja. Men det var inte rättliga, alltså, det blev det sen osäker. Alltså, jag finns det. Jag finns det att råka rätt eller avskala. Det är han som för akkon att vara rött. Och så för han det som är runt om och ösnen att vara rätt. Ja.
Det är det och här är det faktiskt okkar äkna väl. Ja. Kvarja styrke vill jag bruka. Ja, akkurat. Okkar äkna eller hans styrke. Ja. Tui at sjálvan ta vissu for bjó okna bruka okkar ægna styrke. Men hon kemur vegin fyrir hansara krafta. Til det som han er inne her i Øren Korint kapitel 12 alt det da. Ja. Og det er det, men ja. Jeg sikker faktisk det at det er viktig for dere at vi har det som er lyststøyl. At han er herre okkara. Ja. Og jeg kan så bare si at det for meg, og du sitter for det, og hvor enkelt så sier for seg selv. Jeg kan ikke bare si vi Paul, akkurat som han sier her vi Filemon, at det skal ikke være anorselig. Jeg kan ikke ringe til Toin Tushte og gjøre det ordre til å komme inn i Iktos og ta det her oppe. Hvordan det fungerer? Nej, men alla skärn är to ringt och det är alltid to som är ringt. Så har vi upplevt något väldigt speciellt. Så det är nästan som en ombön för varje affär alltså. Att är du klar Akkurat, ja. Ett land jag kan rätten ja. Och i akkurat dagliga liv vi har vi några uttryck som vi brukar och i samband med det som man lukka det spektrum på. Men som man lukka väl kvojer för affären nu, ja. Och det gör jag också nu där. Jag kvitte för jag kom här. Du går kämt på skjort. Men det är slags spårningen. Nej. Spårningen är släpper Herren att tala till som han talar till toin, ta ett säga till staven och läs det här om Filemon och Nesmos och hans hus här som det är att när samkom och husen så Filemon, ja. Och det var väldigt speciellt. Så jag alltid bara ögonen för värre och en hus till brevbrotting. Och det var ta och i fjört någon till kälaren och taften på Malavar. Och det var fullstränkar som Malavar och minst där sprayta av åttan så det blev bara rätt och kvitt runt om men det har när gräset det var sligt så var det vecka. Och det var möter inne i Stanens Andreas som Tony och Sann och jag gick alltid till brevbrotting alltså nästan för att jag kan minnas. Och lovtag gøysne, ja, som man avvite. Och jag minns det är 18 krutcha och då har vi varit 8. För att jag 8 så jag har varit 8 år det här loja. Och så sitter vi runt ombord i här och onkel satt i soffan i här och vi var några folk här och så minns jag att pappa platt i onkel till när det lovtaka sålles. Men inne här röste pappa med sig upp att tacka Herren. Han är ofta vi okkorna. Ja. Men inte sålles allmänt. Ja. Och det kan jag inte glömma att det sätter sig allt i med. Hur innerlig han var och så innan och så tack till Herren. Ja. Och det var ju en stav in i en hemme. Som kjørte til innerligere enn ofte til en kjærlig, man sitter og hikker og riksene hver nøren. Men jo, så at man lukket som rundt en og hokket igjen i anledning hver nøren. Man sa avers av minnen av barnen. Og ofte har jeg etter fire. Jeg skilte ikke hva tøtning løy er sånn. Men så hver som er eldest, så ble tøtningen så av metliga dyrabærer, jeg sa tøtningen av minnen og i anledningen av tøymen som samla oss. Jeg var på og jeg måtte få lukka som, at dette var ikke noe lukka gildet til tøymen at gjøre det her. Det var så øyelig vi kom, ja. Du var det vanlig at ikke her toftene av bøttene slopp hvitlbrevbrotting? Nej, det var inte vanliga, men jag minns att jag började öliga tolja komma till brevbrotting och så var söndagsskola i 18 och ta komma på botten och så för det till hus som var det brevbrotting. Ja. Men
Men det bara fortsätter ju i söndagsskolan, det samma som jag fick från en brevbrotningamöte. Alltså, det var lika som en man fått sig från en och till ett annat. Ja. Känner Ja. Alltså nu har vi vant och vi har botten vi till brevbrotning geisten, ja. Ja. Men ta var det slett ikke vanligt at vi var vi, ja. Og ta virka inte nästan hemmeligt. Tror jag vi måtte eisen upp till söndagsskolan som skulle vara 18 möte, ja. Vi minns öjla gott här. Och i Ebenezer, ja, vi stod utanför gången här och så blev skift om man lurar in i jag lycklar och vita kan jag fisk innanför. Det ska öjla spännande. Nej, som var det ankat i den här hemmeligt. Nej. Nej, det blev det inte. Det var så innerligt. Och det var så verkligt. Ja. Och det var så bönlös, alltså. Ja. Och så har Andreas här för att han gjorde ångat det lojka, alltså. Han var en som alltid bröt regeln. Ja. Så det var inte regeln man skulle diska, men det var han som minnene talade om. Ja. Och Jesus var egentligen praktisk. Alltså, hvis du läser han så luftsvav som människa, ja, så var han egentligen livlig i sin tjänst. Så det är allt det som var i största nej, ja. Han gjør det ångat lyka som vi läser. Nej. Han gör det inte på sig själv. Nej, slett Så det dreier sig om det som han tänkte, ja. Ja. Jag har alltid tyckt att talar om att han tog stövna så små vär. Ja. Och handlar ut från stövna som vär. Ja. Ja, akkurat. Här är det då. Och så här till som vi nu är det för vi att jag slått det av, va? Det här till ju filmen bra någon att Tai Paulus säger vi filmen att han vill inte göra utan samtidschansa var 14. För jag gaska hansara skulle vara inte så annonsdagslo men av fröjen vilja. Tøy sier han kanska han just var skiltur fra det her lytla stund for at hun kunne få han atter til evig åkn. At evig åkn hadde det her at vi er alltid trønne av Kristus. Da vi en evig åkn til hver nørene. Men så sier han, ikke som treal langer, men som mer enn treal, som elsker han brøver, til han mer av særlig holdt, og hvordan mye mer til ikke til her, bær jo i holden og i herren. Ja. Altså, han trykker av pulsen, så av med det behagelig, og fer fram til som så godt, altså. Jeg minnes vi en av føret, jeg skulle male en hus i Klaksvik, og så får de inn ta malkantlen, og be hentan eldre mannen blanda liten. Og jeg er flere for sånn, hette under en sjæl, tror jeg. Og jeg maler noen hus, og nå har han ikke blanda liten av til husen som han skulle blanda liten etter. Jeg er jo ikke farvekors, man brukte det gjerne ikke, men han har jo liten og i høtten og et eller annet hus i her. Og så sier vi han at det er huset som, ja, men han er ikke blandat han liten her, hvordan skulle han vite? Og så tenkte jeg på en av veien som jeg ofte gjør, at han var vän ved at jeg blanda. Han er blanda akkurat til den andre hus som er Malalio. Så sier Tion, hvis Tion kommer ut ved mer og hitja i rom og at det huset som er vannet i, så sitter lite den her. Og Tion blanda han åttan näka, tog till det så vän vet. Han blev så kärla blöjer. Han alltid lukka som omärka sig för en va? Men hade en gammal hatt det här. Ja. Och han kom ut med mer och han blandade lite när det här en spas. Alltså det är pura spas. Så han har gjort det. Och jag var glad och han var glad då. Men det som talar så öliga särskilt mån det var att det är sommartjej tror jag. Och i nutchal tror jag. Da sonen har vært hjemme, og han skulle til sted, han lærte nydre. Så drev han kofferste Norra Pride herfra som han bor i Tjekk, og drev det veldig kaldt, Norra, som det ofte er også nytt i Klaksvik. Ja? Og ut til han skal sette kofferste nye og Adetja Pride. Da dør han.
Okej. Ja, han är oärvas. Ja. Och vad du kallar första vi är som kom till Moin Tai och jag hörde det. Och det var gott att inte handla ju på att han var ytterligare och tog vill jag köra igen och göra. Akkurat. Det var gott för mig ta. Då vi var bröder i Herren, va? Det visste jag. Ja. Att röjemans, det är inte så rätt för godet, det vet jag. Så om onkel kanske helt till att det var för langande som det gamla satt och ger uttryck för det, tror jag. Så också bara om dikterna. Det gav vi här som mannen hon här. Vi tar oss som det här. Ja? Det gav vi i honom, säger honom till att han skulle göra. Och det var det jag tryckte jag. Och det var det som han kom ut vimmare hitcha. Och vi får bara innatter äckliga gav viner. Och han fick just det som han skulle göra. Men det är nog så kjølsamt. Efter en mat jag har när allt med på. Jag tar så och hämtar till personen som tog klarar över att gå vi. Jag var han ganska tog kunde jag reagera så ofta. Akkurat, ja. Ja. Vänta ett lag gåvorna. Ja, och lät det inte vinna ut ett lag. Vänta ett lag gåvorna, säger han. Ja. Det var en sorg frier, det var så glädje i min hjärta. Och det är högt från tjejaltrus till nödjaltrus, ja. Du säger ju det här, hvordan det alla tøyene har lykkes som, og i måned er avfolkomlaget størst med rett. Akkurat det. Ja, nemlig. Og jeg så ikke det, og i maten han sa Paulus vi, Filemon, ja. Hvordan han røyner å få, han vet jo ganske som øynene er fra god til, at han la rett. Ta i nå, og Nesmos kommer. Ja. Atter, ja. Det som man så sier her, vers 16 og 18. Ja. Så satt som to råknar med for sambrauer tøyen, Ja. så tek og imot i hånden som og imot mer. Ja, akkurat det. Og så heter det her, Ja. her han gjørst han nekken året, Ja. etla, skilter han den nekken, Ja. så skriver til av råkning mynda. Wow. Ja. Ha? Hva då? Ja, det är fantastiskt. Men alltså han, alltså, det är ju Paulus botche sig nyer Ja. för en trälle. Ja. Som inte råknar för näka som helst. Nej, men han sa vi Ja. i Kristus och i honom, Akkurat. han lyckas så väl som jag. Ja. Det är nog först var en brevor. Alltså, det var först inte en träll nu. Jag har alltid haft det så fantastiskt. Tack motorn som du har tidigt mot med. Ja, är sant? Ja. Ja. Och så kommer tanken. Alltså helt ett nice. Ja, det är. Jo, det är nice. Ja. Ja, det är nice. Det är säkert så. Och han säger att ja, bror, värmar hämtar och i Herren. Luka hjärsta mot Kristus. Og i allit jeg lytne tøyen og skriver jeg til tøyen, viser du at du gjørst enda mer enn det som jeg sier. Og så skal du også gjøre mer herberg til røyer, det er så endelig jeg kommer i at jeg viser at det kommer. Ja, nettopp, ja. Så, Ja. og han var fengt. Og han var fotra av planen, altså. Spent du på hvordan jeg samkommer og i husen til Filemon skulle mennast og bonast og være mer og mer herren ivergivna. Og det som vi undrar med det er at han tåsar om det som størst arbeid, et her, som han skriver om her langt, her oppe, ja. Så han sier til at til filmen elsker vi noe som arbeider sammen vi og, altså, han har sånt antallet. Att det är ett arbeid. Jag minns det andra slån ta i födelsedagen ta vetren, första vetren han levde. Så fortalte jag med han kom till sans och han säger väl med andra att det var kanske inte klokt av mig att inte lära mig ett hantverk, säger han, ta i var onkel. Det är ju möjligt till det. Men i värld så han Johansson lojkentlig för.
första missionsfärmöjna till den norra kär och var här i 11 månader ute i 8. Och det var nog Jan Seitjan. Och så säger han, men Paul, kanske att det blir bättre. Jag haltar det inte, ja. Ja, jag husker om den mannen som stod och välte här uppe så slattar så jag måste gänga nog så längt. Jag kom till mannen. Och jag som jag säger vi med sig andra vad gör det ju? Nej, ja alltså jag vet inte det och jag röjde att framföra kursor. Ja, men jag må inte göra det så anke säger han igen. Så och han tror att det eimer om att det här. Ja. Att evangeliet måste inte loja skea ja, att han inte gör det näka rockna i människans egna. Så han gör det väldigt arbete, ja, alla tøyna. Akkurat. Så nettopp det du säger det som arbetar samma vi också. ja, arbetar samma ja. Så att det uttrycker här. Ja. Är helt otroligt och han lustar mig i egen nu. Jag har netto linte till ta jag gavst vi malen kallt att den nu just on ja. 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 men det är så läs. Nej. Så Nej, det är typ bättre så. nej, det är bättre det så läs. Ja. Men då det kom till mig nu här är netta korsan och en möte här så. Och den taget ut från sambandet vi för fällskap till trunne kan vara verksamma för Kristus. Ja. Att här ta och vi är och just när som faktiskt är en luststyler att vi låter Herren släppa alla och rå och så hände så om metallanäck alltså runt om och och ta fick ett döm om för nu några sjöarna. Det var så att jag var nere, lov ett bäver nere, vi känner samkom här, det var i 2008. Och här det var en sån samkom leva här. Ja. Och här var så en från Nepal som det kallar för pastor Rash. Ja. Ja. Och jag kom så att prata med han och vi blev så mycket väl att jag bjöd honom till Färjar. Det var april, första april månad. Så jag bjöd honom att komma till Färjar, tror jag vi sedan. Och det var faktiskt rätt spontant och för i var så att han om vi visste att vad jag just. Och han var ur Nepal och han var en bibelskola i Kolting. Ja. Och R4 hej konas vara av bibelskolan. Det kunde inte vara bäge sen. Hon är väl i Kolting R4 och han kom var så här till Arjera. Och planerna till Taimon som så var begynt där då. Det var att ståna en bibelskola som skulle männa pionerer. Ja. Och för enkelt bibelskolan närmare fick så som uppgave att för ut att ståna en samkom. Ja. Och jag minns rätt så var det ståna jag 20 samkommer ut från hästen närmingen. Ja. Och så kom sövan här till att jag så kom hem så ringer Steve Dolwich, han är svär som Agnar Reinhardt. Ja. Vi har haft nästa samband med han. Och han ringer till mig och säger att han är så ölagan hur att komma till Färjar. Jag vet inte. Och det visar att det är akkurat samståndet som när pastor Rash ska komma. Ja. Och jag säger, vad ska Steve ta ligger öjligt ytla fyra nu, säger vi han. Ja, men säger han, jag har en gratis biljett till London, han var stått i London. Ja. Ur Aberdeen och till Färjar så okej, så kom du bara så. Ja. Och nu visste det att det kommer samma där. Pastor Rash ur Danmark och Steve ur London och det var 2 timmar i mitten av flåfören ja. Och Steve, han bor än i Kolting och har haft ett samband vid den samma bibelskolan nästa. Och Steve visste inte av att pastor Rash kom till Lockon. Han kände slett inte. Men det visste att han kände väl konna till honom. Okej. Till hon är väl R4 som säger och i Kolting. Ja. Och här har hon fortalt Steve som här är så ölla störst missionshjärta fortalt honom om en så attlandar om man där bibelskolan i Nepal som skulle sända folk ut av stående samkomna. Ja. Och
han tänkte ju i beina vägen efter det. Och han har så runt att samla pengar in till ett här projekt där. Och det ångar vägen inte nere, han nästan inte finns faktiskt ganska inte. Men så hej han så var i Färjön ända för Oisner och Arne och Fyra. Och en ungdomsmöte i Evangelius någon. Jag var inte själv till steg här av ungdomsmöten. Och här hej han så haft den där tanken fram och här samla pengar in och har ungdomsmöten. Och hela 5 000 kronor var komna in till det här tillslaget. Så nu ska jag tacka att i ändan här nu tar bara så komma till förgare. Ja. Det blev så rart då. Det blev så jävla störst. Tui att jag säger så vid Steve att han kunde bo i ett rockon 2 timmar så kunde jag köra vid och hamna. Men han hade släppt hamna på den vägen. Och så för han till hamnar så säger vi vad ska vi så stäck och så kommer vi och så ringer jag. Så känner du bara ut av vägen och så kör du hem vid och så för vi tror inte att dörra samman. Ja. Och som just så outland så just då. Ja. Och så kommer Steve i bilen och vi kommer ut till oss och så sätter vi oss akkurat som här i soffan. Vi så att tror man säger. Ja. Och nu för henne fortäljer sin pastor Rash. Han var ett helst kvar Steve. Ja. Och han fortäller att det är stående här i bibelskolan bara att han har kona var kommet hem. Och han hejer det enaste pengar han hejer största vi. Ja. Det var pengar som han finns från Steve. 5 000 kronor. Ur Evangelius. Vi såg det här pura paffas. Ja. Hur skulle detta hänga samman? Ja. För här planlagt detta här. Detta vet jag. Att det var simpelt så störst. Ja. Ja. Jag blir rörd bara hugsa om det. Men alltså detta här är det som detta löve viskar. Ja. Alltså det viskar och jag inte bara som det Paulus tossar och han sänder det brevet, ja. Men det är virksamma fällskapet utrunne. Ja. Avrikar sådana ting som det är. Ja. Ja. Och det är alltså det är ett av de helt starka drömmen om kan man uppleva Guds läsle. Kvar du inte alltså kan du inte ha planlagt ett projekt, men du blir pastor av en projekt som Herren har planlagt. Ja, alltså. Det gör detta livet så helt omätligt spännande. Det var en stark löta det där upplever. Ja, alltså vi såg det var bara alltså det var som himmelen var fullständigt öppen i. Ja. Att det kom till Herren. Ja. Till alltså lötna. Ordentligt. Och för han till havnararen och allt det där. Allt det där. Det kommer samma det här och vi sitter alla trutcher här och utan alla trutcher vara involverade i det här. På en eller annan måte. Ja, det är så omätliga det är handlingar alltså. Det vill skriva som om att det är en teori eller man gör det till en teori men det är ju till handlet. Det är det. Så akkurat det uttrycket fällskapet tyn utrunne kan vara virksamma för Kristus. Ja. Och så det att han vill ju inte göra utan samtidigt tog. Det är ju fällskapen som ligger ut tog, ja. Och för att gaskatön ska inte vara en sån Oslo, alltså är Arne och Arren. Och så följde det bara att det bara krossar på ett attra. Det kanske kan just vara skilter från att här lilla stund för att du kan få en attor till Evia och inte som trälankor men som möjren träl som älskar en brevor till han mer en säljan håll hur så mycket möjret tycker till här bär hållt någon och göra men grunden till ontri det att vi är så sammansjåa att vi tar bara en glädje. Det är bara en glädje. Akkurat, ja. Alltså är det glädjer om näkan som du inte glädjer om, så är det näkan som är finner ju på eller som är. Men tar vi vid allt glädjast, så allt sekvant, ja. Ta glädjen fullkomn, alltså, som Jesus säger. Ta han säger att här har vi talat till tyckare för att glädje tyckare kan vara fullkomna.
att det är så helt avgjort han mest fullkomna glädjen som man kan känna och i sin hjärta. Ja. Det blir verksamt på hända maten. Och tar jag en sån skriver och säger jag bra vem man hämtar och i Herren och luka hjärta mot Kristus och i allt jag lyssnar till och skriver till till visar och att du just ända mer än det som jag säger. Alltså det är otroligt att det stärks, ja. Och så ändrar han vi att säga, nej, Herre och Jesus Krist, är vi andra tyckare. Ja. Och hvis jeg hatta ikke for åkken at være som Paulus sier, det er jo bare en god til en god feir aldra. Det er bare en døper, det er bare en trygg. Alt er åkt. Alt er oi Kristus, jeg skjønner. Til holdt en standard at sitta til en løte som hesa og kunne dreja ta fram som er framkommet bare hesa luttla løtene i samband med Guds versk. Nettopp, ja. Og gjørst nokkara. Ja. Og jeg har særlig også så i sørsten at hvordan snilter han fortjenten at stjæle hentan her fellesskapen fra oss. Ja. Som vi øya og i Kristus. Ja. Og han strekker seg i ødelmørsk, altså landamørsk, og øysene samkommermørsk, alt som øyte Kristus. Er det åkt. Det er veldig åkt. Ja, det er veldig åkt, det er snart. Og i Trønne, ja. Til Paul, det som jeg husker om, det er fantastisk at dette her brevet er skrivet. Ja, det er det. Og at det er kommet ut. Ja. Jeg råkner ikke vidt at vi har skrivet nå, altså for brøv skriver jeg langt, men vi har ikke råkner vidt at vi har skrivet brøv at det får komme ut og bli kjent i søvnene, ja. Nei. Men dette brevet her er et personlig brev. Ja. Fra Paulus til Filemon. Det som er så stottligt alltid det at han lever ikke trobladene her. Tar det her. Ja. Og tar mittlen Paulus og Filemon. Altså det er lukket som at det er et slags hva er det man sier til man ikke skal fortelle at det som man opplever arbeidsplassen. Tacknaskylda. Tackna, ja, nettopp. Det er en slags tacknaskylda i det som Braun. Ja. Paulus nämner ikke endelig vi penslarna ut. Så han var inte så förutsäg som för att läsa att skulle få antalet på skjut. Ja. Bara häfta så vi kunde ringta av här. Alltså. Ja. Det som är skapt dessa situationer. Nämligen, hur hopplös situation det är. Ja, man kan han vad göra. Ja, jag bara hooks med det till att det är vi tackar allt det som giv av vid eje allt det här året här. Ja. Men alltså man vill bara tidsna undran alltså mer och mer alltså så man kommer känna ett år. Ja. Hur så fantastiskt det är. Hur så väl samma show att det är nästan. Och hur så talar in till stövna show. Hur så att detta leder sig upp alltså åter och åter. Och det kommer att att hövande själver. Han sitter samma vi också där. Det är helt inte vanligt. Nej, men det är också en märklig känsla att ta i to. Ja, här har vi bli genom att göra näka och to helt att någon annan kan göra det. Och så lätt det bara färra. Och så kommer han åter och minnet till att och så först då och så kom det att spela. Jag är en av sportsta man som är vid sig. Kvann råkna ut och vi kommer att visa det? Ja, inte det, så. Nej, så. Inte det. Jag så kvann råkna så vi. Jag råkna jag präster kom. Ettla så nämnde jag några navn. Av mannen som innanför det öke, antalet öke, satt honom där. Vi tänkte emot. Och så kom det hos sig. Jag tar visst att det var här. Du kom du ikke kom utan at Herren gjør det et versk for at du komst. Du visste slett ikke at det var sjuk. Så, akkurat. Og det har sett en respekt og i med å være lojen. Ta i Herren katt. Ja, nettopp.
Jag minns också ett annat hövet. Jag var en cykletur och så stäckade jag av här så söndrat och dott varst i Klaxvik och Saul var till Saulasar utanför det. Och det var till 8 shabbat och pratade vi det. Så ringer. Och nu var det en ung kvinna som lärde sjukrasyster. Samma vi ögnar i ärare. Och hon säger att pappi henne är så sjuk. Och så kom Katle till morgen. Jag rinja efter det här. Så säger jag, hur länge sedan är det att du fick Katle? Trutje det. Trutje det här, säger så tog jag färra, säger. Så då bor jag kanske nästan all lunch. Jag vill då färra, säger han. Det är så självant. Men det är färg upp på Tuttkatl. Jag känner det? Ja. Och så kör jag ur Klaxvik och ta var inte färkat. Det var tunnel med kamerorna. Och jag kör till Dittnar till hessar unga kone. Hon bor i en tjattlare här i böten. Och jag säger vi henne, jag kör förbi, jag flöjter så kommer du ut och så ber vi samma. Då är det Tuttkatl. Är färg på. Alltså hon är för katt för herren att bygga med. Så kommer hon ut och kör ut en nyer och hon kör hatt in i jöknon och är bygge. Och bönnen enda är så självsamt att en liten dötter känner kommer ut och säger mamma, vad gör det? Så säger jag att det kan stå förklara henne. Vi tog som bara mamma kan göra vid sitt barn. Att det var vi gjort och nu är det färden kvar. Och jag kom efter och ta sånt. Så får det och så kom vi här. Och jag säger vi herran kanske onkel här utanför det som häver vi det gör att jag kände inte falschen. Det är helt kände inte. Och på när vi är parkerar här vid Landsjukhuset nu ropar en kona av mig. Paul, är du här? Och så kommer det gängande möte med vi en ärarkon. Och så är det väldigt lyckas som skontar mig och säger nej, jag har skont, säger hon. Jag var inte med och tog. Jag hade för att spärja om hver dessa personer ligger. Ja, men säger hon, hur är det? Så säger någon, ja, men det är konan, så. Nej. Jo. Det är konan, så. Jag sitter. Och jag var vid affären. Ja. Jag stod där, säger ja, han ligger på det, säger han. Så pojkar han det gamla, det svarthuset fram vid Venom. Ja. Och man kunde gå 18 och färra in. Och nästan på inte någonstans. Och jag kom så till den där mannen och jag blev innom. Och jag tog sig vid han. Och så knappt jag att jag har gjort det. Så känner jag, inte mer i det. Så säger vi igen, nu kunde kanske du också syndrom efter här som vi bara har pratat. Och så har jag så just om morgonen. Kan jag kom från att ja, men det är det i morgonen. Nej, inte så hårt. Nej. Så för så att morgonen det nätter. Och det var också när jag att han folk inne, ja. Och det var kanske synd att tas först att göra. Vi fallt in, ja. Men alldeles så blev det gjort då. Och nu tar jag kom efter den efter. Nu är bara konan till honom och han sväver. Och så jag en annan tjön sitter här utanför. Det var samman i Danmark, vi sjuka. Så ser hon vi med till han tar konan ber mig komma. Ber till komma. Sätta sig en och låta hon visste jag kom. Jag kom och snackade med mannen så här. Så förgjorde det. Och bär vi ta emot. Det var 8:00, ja. Så för innan att det nog mer vaknar. Och alltså jag körde ju inte. Jag bara kom. Såg till honom på mig och smoltest. Så vittnade jag för mig. Hej till särkonen och lejp upp. Här står vi berget av honom. Och han säger att han gröjar vitspår till kväs. Och det är så kom åter.
Ta stod han til. Det etter, et eller annet det etter. Ja. Det bare så løs, altså, at Herren viskar, han har inte haft det i samband med London och Kalting och inne i Chatekon och trutje personer. Och Nepal. Ja, Nepal. och hette här i Färjön till akkurat det samma. Alltså Herren han är den samma atlas där. Ja, han är den samma atlas där. Och han viskar, alltså. Ja. Det är ju det stora och det små, alltså. Ja, det gör han atlas in. Och kvar är så falschen är våro. Ja, det har inte vi sett att göra. Nej. Det dreier sig inte om kvar man är efter halten någon. Det dreier sig om kvar man är efter antan någon. Alltså, ja, det är akkurat det. Ja. Och den fantastiska Paul Verreisen tar man så att han ena dagarna ska mötas åter, alltså. Ja. Och komma att känna och vara känter. Ja. Du tälliga för framme. Ja. Detta virkelig det vi tar oss om nu, va? Ja. Ja, det är så sannolikt virkelig. Det är nog var så igen och är inte skilt det verset som Jesus säger att gör det kommer vinna vid en aura för sin mamma. Ja. Så vinner där tar lite över mamman kommer ta emot till knön av i bostad. Akkurat. Jag hade var så märkligt värst där jag var yngre alltså. Mamma fattade det. Jo. Som jag läste för mamman är pengar och pengar är tog. Ja. Brukar du togen rätt. Så brukar du ösne det största viret du öjer rätt. Ja. Och nettopp det att Jesus säger det. Gör det så otroligt livande, ja. Gör det kom vinner. Hur snäck vi det som gör så vinner vi är hjälpa. Vi tar sig det. Vi offrar sitt egna liv. Och ja. Ja, det är så helt oförklarligt allt det där. Man gör det för att få, man gör det för att som Jesus, han gör det för att tjev. Men kvar har han gav? Han gav syndaren av ett lov. Det tycker jag. Ja, nettopp. Och vara en lier och ut i versen och det är något som av sånn gör och en mjukare. Helt visst. Ja. Helt visst. Ja, Paul. Jag säger tack för det. Ja. Kanske du får lägga på bön efter det. Ja, alla vet. Tackar för Anja som är här sammen med Jakob och vi tackar för Daniel. Tackar för att vi kunde vara samman och i sån underfulla värst. Att konkurrera. Deja Herrans intland kommer. Akkurat så som vi läser om det, vi kommer samman och bråta breie og drekka og kærleiken. Og så la seg det også nye akkurat daglige liv. At vi akkurat livsførsel. Vi akkurat undergivende til her, kunne gjøre til at du først virker flytt, og i like med akkurat. Og du kanst ikke virke utan du var i like med det akkurat. Du bontet til det, du kallar ikke Guds uttalt til gjørst nokkara, vi høyler andan som giver nok ned. Og verset byrjar vi å sige, at henda vevnen gjør okken ikke til skammar. Tog kallar ikke Guds, uttalt til gjørst nokkara, vi høyler andan som giver nok ned. Så takk for Jesa løt, takk for at du talar, og du talar til gjørst nokkara, og talar du til gjørst nokkara. Og vi två nøye til å bære ta fram som du talar, så talar du øysene til gjørsten og ta som høyre, eller sutt. Takk for det, og takk for alt er i Jesu navn, ja. Amen. Så var hesten pastoren av Gjerstamål Livor, og verste tykkere det var Daniel Adol Jakobsen og Paul Ferrer, så en annen for sammen vimmer. Hesten her pastoren sammen vi øren, fyrvande pastoren, eisne av suttja av Iktus-kanalen av YouTube. Så om du har suttja hetta om at det er et eller annan past, så er du velkomna vidja Iktus av YouTube. Takk for Jesus for.